Hur många arbetsen du ska ta och jobba och kan nissa? Fått om att det är lite stress. Ujup. Ja ujupki. On jäävä. En mobiiliga. Et sa koeri nii laadja.
mugava kuulda. Thank you.
hullu ajad või? Gracias.
Che la taglio l'alto! Ballo! Ballo, Miana! Oye, Miana, si sta lavando, lo sai?